Välkomna till en ny video. Idag har mina föräldrar, eller de kom hem från Grekland igår på natten. Och då sov jag. Men de har köpt godis till oss, så vi tänkte så att testa godis. Så vad ska vi börja med, Algot? Okej, Algot är den här öppna. Det ser. Det kostar typ så mycket euro och sen så och sen så. Ja, så där ser det. Det är som någon slags tuggummi vi ska testa. Algot, du får vänta på mig. Algot, du får vänta på mig. Man ska tuppa. Okej, det här på. Algot, se här. Här så ska jag så här. Ah. Gud, de hade inte bra packning. Vi kör 1-10. Ja. Okej, det här var verkligen inte så bra. Jag fick upp den. Okej, ska du ta blå? Då tar jag rosa. Eller röd. Okej, nu ska vi se. Det smakar som majs. Gud, vad mjölig man blir. Det är mjöl typ. Det här är tuggummi. Tuggummi cigaretter typ. Dålig tuggummi. Mm. Okej. Vad vet ni den här kommer få? 2 av 10 för vinko. Det är så himla gott. 1 av 10. Nej, 3. 3 av 10. 1 av 10. Mm. Och jag har superkoll. Vi ska ta den. Han går så länge att skräpa alltså. Och så kan man spotta om du vill. För vi ska äta mer. Okej, ska vi ta den här? Den här med lite spänning på mig. Oj, tom. Vad var det? Det tog mig också. Jag ska bara ta lite bit. Vad är det? Nej. Vad är det tog mig? Först smakade ingenting, sen började det smaka lite mer. Det var bättre i alla fall. Det för den smakade tandkräm. Ebba, är det tuggummi? Ska vi spotta ut det? Okej. Okay. Det får 5 av 10. Ska vi spotta ut det? Sätt på det. Jag har sparat senare. Det kan jag. Vilken ska vi ta nu? Den här. Vänta, vad säger jag? Apelsin. Det är också en grekisk godis. Så ser de ut. Och är det en apelsinsmak? Testa det. Va? Vad mjukt det var. Smakar lite konstigt. Det smakar jag. Jag trodde att det skulle smaka konstigt. Men det var faktiskt ganska god, men... Den här får... faktiskt 9 av 10. Det smakar ju apelsin. Algot, nu tar vi den här. Cherry. Jag är inte så noga i cherry. Men är det här? Ja. Åh, gud vad kladdig de är. Där ser den ut. Usch. Det smakar som köttbärsgodis. 1 av 10. 10 av 10. 10 av 10. Okej, då testar vi. Det är björnbär. Jag tog precis det. Tänkte, kan vi ta det här? Okej, den ser... Det ser bajs ut. Den ser ut så här. Alltså,
alla de här 10 av 10. Vi bor inte där det finns björnbär. Så det smakar, jag vet inte vad den smakar. Men det var god, 5 av 10. Mm. Ska vi ta citron? Ja. Citron, den är säkert gul. Mm, den är orange. Gul orange. Okej. 3 av 10. Alltså gott, du kan prata lite med dem. Men jag ska bara gå och sätta händerna. 1 av 10. Alltså, det var shit. Ugly. Ebba, alla var 10 av 10. Utom. Nu träffade vi aprikos, tror jag där. Så. Jag tror det var mandarin. Mm, det smakar aprikos. Var det gott? Mm. 6 av 10. Vad tycker du? Också 10 av 10. Nästa har vi Kinder Mini. Kinder Mini? Vi har 2 likadana så. Mm. Och det är inte min, det är Kinder Big. Mm. 10 av 10. Det är jag faktiskt nog upp den. Inte upp den. Här. Vad spottar du ut? Det var lite papper i min. Och då syns inte ens i kameran. Vad? Mm. Med arm? Ska vi gå på nästa? De har vi här. Och det är det vi ska dela på. Första är Haribibo Stark Mix. Det är som en där godis. Det är som en ägg. Det är. Jag går inte på det att ha. Jag ska visa dem. Visa. Mm. Jag sa cola flaskor, hjärta. Så vi testar hjärta först. Ta det. Vänta, jag måste hitta också ett hjärta. Ja, här. Det smakar som godis ägg, sån här ägg. Här har du ett ägg vi kan testa. Hjärta fick väl 2 av 10. 2 av 10 också, för de smakar samma. Mm. Och sen sån här. Lite, se här. Så. Och här är äggen, så här såg äggen nu. Och hjärtarna såg ut så här. Så här ser björnen. Mm, här är en björn. Jag får 5 av 10, sån här. Vad tror du? Det är en röd björn. Okej, vi har bara en gul. Okej, okay. Nu är det sist av allt kolla flaskor i den här påsen. Jag tar den och den. Får du ta de här 3? Den här måste vi dela på. Så. Nästa. Vilken ska vi ta? Den här tror jag ser lite rolig ut. Den... Också Haribo. Tropics. Så här öppnar jag.
Vadå? Mm. Vadå? August. Oh, ja. Ebba, jag har en egen YouTube-kanal. Va? Jag har en egen YouTube-kanal. Så kan man vara pappa. Inte nu. Jag vill grabba. Mona. Vad fick du? Mm. Hej, jag ligger och chillar och sitter. Nej, det går. Annars får vi inga mycket vikningar. Okej. Och se till att tumma upp. Japp. Tumma upp. I. Och slå på gång ringklockan. Ja, gör det. Ops, prenumerera. På våran kanal. Banan. Vi testar en banan först. Vad banan? Mm. Och sen någon frukt. Chili. Mm. Det är bara en sån här, så den det var på. Det är en palm. Pineapple. De smakar tropiskt. Det var jättegod. Det vet jag. Och en fisk. Nej, en kokosnöt typ. Jag väljer de här två. För att du fick det förra gången. Du fick den största. Okej. Ska vi ta... Vi tar colaflaskor. De har vi testat med. Vi ser om de här är goda. Jag bara ska säga en Minecraft-video. Ja, någon dag. I min. Någon dag. Kan jag inte säga våra idéer framför kameran? Nej, jag vill inte det idag framför kameran. Okej, 8! Så man får bara en genomskinlig. En genomskinlig, helt genomskinlig. Och de andra är helt bruna. Jag tror det här är kajitas. Det är ananas. Smak. Mm. Smaka Sprite. Här måste jag smaka cola. Så delar vi upp dem så vi kan göra dem. Nej, jag vill inte bara ha en. Dom. Tre och tre. Och den här posten fick tre. Nu är den originala. I den här finns det ju en massa smaker. Jag syns nu inte så bra för att komma. Varför gör så? Okej, nu ska vi se här. Vi har två orangea. Då tar vi så här. Ät inte. Den har vi så. Och sen får vi... Ah. Så kan du får sätta en sån här... Stoppa en sån i din sån här... Här. Så. Och sen så, de här ska vi testa så här tillsammans, för vi är ändå syskon. Ska vi börja testa? Ska vi börja testa de här gula? Citron. Äppelsid. Det här måste vi dela på. Mm. Gör någon kylning av det här. Ska vi testa orange nu? Jag har redan gjort det. På kaffanta. Right. Här. Varken. Den här påsen är ganska original, som faktiskt 3 av 10 för den är inte så mycket god. Så ja, det var det vi testade. Vill du se någon mer video när vi testar någonting? Kommentera! Vi syns i nästa video, hejdå!